tack. Men det är rätt bra. Jag har lite så här ångest faktiskt för första gången i livet över jobbet. Alltså, jag har alltid tyckt att jobbet har varit kul. Nu tycker jag liksom att det känns sådär. Nej, men alltså, jobbet är askul. Det är bara att jag vet inte vad jag ska säga. Jag fick ju chansen att göra den här tv-grejen på femman, eller om ni såg den. Inget i helhet. Exakt, det är det jag menar. Vad fan ska jag snacka om nu? Jag vet inte vad vi ska snacka om. Jag funderar på om vi ska snacka om folkmord. Känns det bra? Alltså jag tänkte inte vi skulle snacka om några känsliga folkmord där. Jag ska inte stå och snacka om förintelsen. Utan vi får prata om de andra folkmorden som vi inte bryr sig om. Okänsliga folkmord. Eller ni kan få välja, vi kan snacka om självmord istället om ni vill. Vilket känns bäst? Självmord. Folkmord. Jag tycker också folkmord känns roligare på något vis. Eller hur? Det känns som ett större projekt. Eller? Ja, för självmord är mer såhär... Det finns inte så mycket variation och... Man är ensam. Folkmord, det är mer, man måste ha många kompisar. Planera i god tid och... Ha lite ambitioner, lite drivkraft liksom. På andra änden av skalan av mord. Självmord är mer någon slags... Längst ner, folkmord är verkligen en satsning. Nej, folkmord är... Självmord är nästan känsligare än folkmord, har jag märkt. Det är väl för att det riskerar att drabba oss. Alltså folkmord lär vi inte råka ut för de flesta av oss. Om vi inte är kurder. Det finns ju en viss risk. Men annars är det ju klart större risk att man åker dit på ett självmord. Det är känsligt. Men jag bara tycker synd om någon som misslyckas med ett självmord. De tycker jag verkligen synd om. Det måste vara svårt att lyfta sig själv ur den depressionen. Man är verkligen så långt ner man bara någonsin kan komma och tänker nu fan ska jag ta livet av mig. Så nu gör jag det fan. Och så funkar det. Fan vad jobbigt. Sitter jag och skär med armarna på sängen? Varför tappar jag inte upp ett bad så att det är slut så att det inte lever sig? Vad fan tänker jag? Hoppa från balkongen när vi bor på första. Hoppa från tåget längst bort. Hur skulle ni ta livet av er om ni skulle göra det? Jag har funderat rätt mycket på det. Jag tror inte jag vågar hoppa alltså. Jag tycker jag hoppar är kaxigast. Det är verkligen lite grej stödigt. Eller så här, skjuta sig själv rätt i ansiktet, det tror jag inte fan heller. Det kräver ju ett visst mått av staket. Man hade antagligen kunnat kanalisera den där energin till något mer positivt om man hade fått lite hjälp. Men det är ju inget rop på hjälp direkt att skjuta sig själv i facet. Det kan man inte säga så. Det här kanske misslyckas. Det är rätt tydligt hur det här kommer att sluta.